Ja, men hörni, hej och varmt, varmt välkomna till vårt event om Heja Innovation. Heja, det är ett nyskapande stöd för dig i offentlig sektor som vi tränar på innovationsledning. Jag heter Hanna Sandström och är huvudprojektledare för det här arbetet som har finansierats av Innovationsmyndigheten Vinnova och som ägs av oss i Uppsala kommun. Och som genomförs tillsammans med Helsingborgs stad. Vi vill jättegärna ha en dialog med er under hela det här eventet. Så skriv gärna flitigt i vår chatt. Både era reaktioner och funderingar och sånt ni vill fråga oss om. Men det är också så att vi spelar in det här eventet. Så därför kommer vi vilja be er att stänga av kamera och mikrofon när ni själva inte är på scen. Men vi kommer också att redigera den här inspelningen så att ni som vi inte har samtycken med heller inte finns med i det här materialet, i inspelningen. Och så fråga på om ni har några frågor eller funderingar i chatten helt enkelt. Och så med det vill jag säga varmt välkomna till Hejas avslutande event som sker i regi av oss i lärandeprojektet för innovationsledning. Idag på vår scen så har vi med oss vår kära huvudtrupp och arbetsgrupp med bland annat Ann-Marie Zackrisson och också Jennifer Tong från Helsingborgs stad. Och jag själv, precis som Ann-Marie, anställd i Uppsala. Vi har även med oss Leif Denti som en del av arbetsgruppen som innovationsforskare med sin bas i Göteborgs universitet. Maria Pettersson är innovationsledare här i Uppsala och henne kommer ni särskilt att möta genom vår chatt i det här mötet. Hon kan hjälpa er med svar på diverse teknik och annat som kan dyka upp. Åsa Virdhall kommer ni få träffa här bredvid mig lite senare. Hon är en del av styrgruppen här i Uppsala och också enhetschef för en enhet som jobbar med HR. Max Larkomp, han är projektägare från Helsingborgs stad och också enhetschef för innovation och design. Vi ska prata med Max lite senare. Och Claes Danelöv, han kommer att gästa oss senare i programmet och är hemmahörande hos Sveriges kommuner och regioner, SKR. Dagens agenda. Ja, vi håller just nu på att säga hej och välkomna. Och när vi har gjort det lite till så ska vi också såklart introducera vad Heja är för er som kanske inte har hört talas om det tidigare. Vi kommer också berätta om hur vi har skapat Heja och hur vi har utvecklat det stöd som nu finns. Sen kommer vi ha en liten energihöjande mikropaus tillsammans. Det blir kul. Och därefter ska vi dela med oss av fynd från aktionsforskningen som har bedrivits på vårt arbete. Och givetvis ska vi också göra en framåtblick tillsammans. Och så vill vi också fånga upp alla frågor och funderingar som kan tänkas komma i en liten frågestund innan vi avslutar dagens program. Jag hoppas det låter bra. Så tänker jag att vi inleder med en tillbakablick på tidpunkten när det här arbetet började. För det var faktiskt hela 2,5 år sedan. Och det har hänt ganska mycket i vår omvärld sedan dess. Du kanske minns när Mello-finalen gick av stapeln på Friends Arena och publiken var fullsatt med över 10 000 i publiken. Men strax därefter så ombads vi att inte resa i kollektivtrafiken. Det föranledde ju att vi var många som snabbt ställa om hur vi reste och gjorde i och med pandemin som kom. Men det här att förändra våra beteende, det är inte helt enkelt. Det kommer med sina utmaningar att anpassa oss till det som blev det nya normala. Vi behövde använda både vårt tålamod, vår kreativitet och också vår medmänsklighet för att göra det bästa av den tuffa situationen som var. Det här är ett exempel på hur Region Östergötland använde sin kreativitet och också ett testande arbetssätt för att snabbt lösa sina utmaningar. De byggde egna visir när det inte fanns tillräckligt många att få tag i helt enkelt. Och de testade även en anordning för att hänga upp flaskor med sterilt vatten när de vanliga droppåsarna tog slut.
Och de upplevde att det här arbetssättet tillsammans med korta beslutsvägar faktiskt var någonting som också gav energi, berättar de i den här artikeln. Ja, vi kan se och vi har också märkt i det här projektet att viljan att göra på nya sätt och för att utveckla våra beteenden, den finns hos många runt om i Sveriges offentliga sektor. Man kunde se även hur de privata aktörerna engagerade sig i att hitta nya lösningar. Och det här är ett exempel på utökade öppettider i en matbutik för de som tillhörde riskgrupperna. Så att de kunde handla lite mer säkert. Jag tror ni också minns hur användningen av digitala videomöten exploderade i mitten av mars 2020 var det. Som den här grafen som visar antalet sökträffar och googlingar på Teams och Zoom. Och årets fras år 2020 blev "You are muted". Hur många gånger var det inte som den här mikrofonen strulade och vi fick påminna varandra och hjälpas åt som att ja, men du, nu är mikrofonen avslagen. Vi ser att du vill säga någonting här. Tror ni kanske känner igen er. Ansökan till Vinnova om att skapa en modell för lärande och stöd som skapar effektiv innovationsledning genom e-lärande. Den ansökan beviljades i juni 2020 och då för ett år framåt. Och det var ett arbete som kom att präglas av tidens digitalisering, uppfinningsrikedom och fokus på att utveckla våra beteenden. Arbetet det har handlat om att lära fler ledare i offentlig sektor att leda innovation, att arbeta utifrån användares behov och våra förutsättningar på ett hållbart sätt. Så att vi också kan göra mer med de skatteintäkter vi har och lösa de utmaningar vi har. Och det här har vi jobbat med att ta fram en lösning för i digitala lärandemiljöer. I en tid då vi också samtidigt tvingas arbeta tillsammans på distans. Så vi har drivit det här arbetet med hjälp av tjänstedesignmetodik, alltså ett sätt att arbeta användardrivet. Haft många digitala möten och använt flera olika typer av digitala verktyg. Och vi har utforskat olika verksamheters behov, vi har intervjuat ledare, skapat idéer, testat dem tillsammans med flera av er runt om i Sverige. Och i somras så lanserade vi webbsidan www.hejainnovation.se för allra första gången. Och nu under hösten så har vi vidareutvecklat den och vårt material. Och det är det som vi kommer att berätta om här idag. Vad är då Heja Innovation? Ja, det är en plats för dig i offentlig sektor som vill träna på innovationsledning. Och göra det tillsammans med andra i din verksamhet. Så att ni lär er att arbeta innovativt i er vardag. Och vi har utvecklat Heja med avstamp i ISO-standarden för innovationsledning tillsammans med våra innovationsforskare och ledare från olika kommuner. Och här har vi flera övningar som sorterar in under de olika områdena. Ett av våra områden är att leda innovation och vara en möjliggörare för det arbetet. Kultur, alltså hur vi beter oss och förhåller oss till varandra och inte minst till innovation. Arbetssätt, alltså arbetssätt och designmetodik för innovation, exempelvis tjänstedesign. Samverkan, det handlar om att innovation ju skapas tillsammans, både intern och extern samverkan. Fortsätta, det handlar om att fortsätta utveckla, att lära oss av det vi gör och följa upp hur vi kan lära oss mer. Så att vi kan lära oss mer. Och till alla de här områdena så finns ett gäng olika övningar. Och de här övningarna de guidar dig och ofta en grupp att skapa något som leder er mot mer innovation. Fundera på om Jennifer, skulle du vilja berätta om några av de här övningarna? You can.
Jag kan säga att under hösten har vi arbetat tillsammans med en fantastisk konsult, den underbara Marlene Wåhlstedt som kanske är här idag. Och vi utvecklade och testade nya övningar. Och de är införa, retro, växla upp och spana effekterna. Vi hörde från vår målgrupp tidigare att många fastnar i sista fasen i innovationsprocessen. Till exempel efter man har testat idéer, vad händer sen? Så vi har övningen växla upp som hjälper dig efter du har fått bekräftelsen från testerna att din kärnidé har potential att skapa värde. Då kan man få stöd med att börja utveckla prototypen med riktiga funktioner och växla upp med iterativa testrundor. Och sen har vi övningen som heter Spana effekterna som handlar om att analysera resultatet av den utväxlade testningen för att göra en prognos av de eventuellt positiva och negativa konsekvenserna som skulle kunna uppstå om man genomför en ny läsning. Och det finns också införa. När du har fattat beslutet att faktiskt införa läsningen stöttar denna övningen dig med att skapa en plan för det. Och sen sist har vi som en bonus retroövningen. Och det är en effektiv aktivitet för att fånga upp lärdomar om hur ett team eller en verksamhet arbetar. Vad funkar bra och vad kan förbättras i framtiden. Och sen, jag tror att Hanna har lite tips om hur man kan sätta igång snabbt. Jo, men en vanlig fråga som vi har fått är, ja, men vad ska vi börja med? Vad passar oss bäst? Och ja, det är ju så att olika övningar passar lite beroende på din verksamhetsläge. Så därför har vi skapat ett stöd för att hjälpa er att hitta träning som ni behöver allra mest för tillfället. Och det har vi gjort genom att skapa 9 påståenden om er verksamhet utifrån ISO-standarden för innovationsledning. Och som ni, och utifrån då, om man tittar på exempelvis påstående 2 där, min verksamhet har rutiner för att avsätta resurser. Ja, då har vi en övning bland annat som handlar om att just frigöra resurser. Så då tipsar vi om den om det så att man känner att ja, men det här området behöver vi utveckla oss ännu mer kring. Den kopplar också ihop med området som heter LEDA, vilket gör att vi också tipsar om att titta på introduktionsfilmen och introduktionsmaterialet till det området. Men ett annat sätt att börja, det kan ju också vara det här, eller hur Jennifer? Jo, om man vill gå all out i sin träning kan man prova 1 av 2 träningsprogram som vi har framtagit. Ett träningsprogram är en serie av övningar som är ordnade för att hjälpa dig uppnå specifika mål kopplade till ditt innovationsarbete. Vi har tränat grunderna och det ger dig en grundläggande men gedigen introduktion till de 5 olika områdena som Hanna pekade ut tidigare. Och de är pelarna av en innovativ organisation. Och sen har vi lett ett initiativ. Och där kan du som är chefer, taktiska chefer, träna att vara en möjliggörare för dina medarbetare att tillämpa tjänstdesign åt en prioriterad utmaning. Tack. Ja. Och ytterligare ett annat sätt att börja, ja, men det är att pröva en av de övningar som vi har förstått passar väldigt många. Men också som är väldigt lätt att starta med och också snabbt ger effekt. Och en av de övningar är inspireras av andra. Den här övningen visar några goda exempel på hur andra i offentlig sektor har jobbat med innovation. Och ger också er som verksamhet möjlighet att utforska vad innovation innebär för er grupp. Övningen checka läget. Ja, det här är en övning där man utmanar sin kultur genom att man i själva övningen väldigt snabbt får dela med sig av vad man arbetar med för tillfället. Och också få möjlighet att se om det är någon som kan hjälpa en med det som man eventuellt skulle behöva lite stöd med under den kommande exempelvis veckan. Vi på min enhet brukar göra den här varje måndag. Och det tar ungefär en kvart för oss att synka läget. Och det blir ett utmärkt sätt att också räcka varandra handen. Och hitta vart man bäst samarbetar i olika frågor. Sen på fredagar så brukar jag och min enhet göra veckans heja
som är en övning där vi verkligen får in lite energi så där i slutet av veckan genom att nöjda oss lite över det som har hänt den tidigare perioden. Så i den här veckans hejaövningen där har man möjlighet att ge en ros eller en applåd till något som man tycker har gått bra. Kanske något man själv har gjort eller något som någon annan har gjort eller något man har lärt sig eller så. Så här får man möjlighet att fira både stora och små framgångar helt enkelt. Alla tre av de här övningarna upplever vi att väldigt många har tyckt fungerat väldigt bra och är roliga att göra dessutom. Men Jennifer, jag tänker, vill du berätta lite mer om hur vi har jobbat fram Heja? Ja, vi kan gå till nästa sida då. Som vi har sagt, Heja Innovation är ett Vinnova finansierat projekt. Och lika alla projekt som Vinnova finansierar har detta projekt förhållit sig till FNs globala mål. Och som Hanna sa, det är Uppsala kommun som äger projektet. Men vi från Helsingborg stad har stöttat och arbetat ganska hårt tillsammans och har mycket roligt där. Och vi kan säga att det var inbyggt i den ursprungliga planeringen att projektet skulle blanda in följeforskarna. Och det blev Leif Denti från Göteborg universitet och Claes Palm från Uppsala universitet. Och vi har också haft en expertgrupp med representanter från SKR och Vinnova som kunde bidra med perspektiv och råd om utveckling och förvaltning. Och det har liksom samarbetet har fungerat jättebra. Och sen kan vi gå över till nästa bild, Hanna. Och i planeringen så vi också en tydlig förmån att samskapa lärandestödet med målgruppen. Så projektet hade en fantastisk samverkansgrupp med representanter från 12 kommuner och en myndighet. Och det också har varit underbart att träffa alla av er som sitter här kanske från samverkansgruppen. Och det har varit väldigt roligt. Och nästa bild, Hanna. Och vi kan säga att vi från Uppsala Helsingborg som är Hejas arbetsgrupp, vi träffade samverkansgruppen månadsvis för att få en tidig och löpande uppkoppling om Hejas innehåll och användargränssnittet. Och sen olika versioner eller iterationer av Heja testades med samverkansgrupp under dessa träffar. Och sen också vi hade träffar med individuella kommunala projektledare eller chefer runt om Sverige. En av några insikter som vi samlade in från testerna för att innovationsarbete behövdes kopplas till verksamhetens befintliga rutiner. Så att det inte kändes som innovation var en ytterligare uppgift på ett parallellt spår. Och exempel av en annan insikt var ett behov av att göra innovationsarbete icke-skrämmande. Att använda vardagsspråk och tydliga förklaringar av olika design- och innovationsbegrepp så vi kunde alla börja prata samma språk. Och sen har vi lite citat, Hanna. Vill du berätta om dem? Ja, här är ett citat från en samverkansledare som jag pratade med häromdagen. Hon tänker så här om Heja. Heja kan bli ett konkret verktyg för våra chefer att jobba i verksamheterna, särskilt med kulturen. Det blir ett svar på hur vi omsätter ISO-standarden i praktiken tillsammans med exempelvis innovationsguiden. Jag upplever att det här alltså är hjälpsamt för deras verksamhet att utveckla sig, bland annat vad gäller kulturarbete som behövs för att lyckas med innovation. Ett annat citat från en ledare här i Uppsala som arbetade med en ledningsgrupp genom övningen som kallas för ställfrågan rätt. Det ska jag berätta alldeles strax, men den här övningen, den går ut på, eller kan berätta så här, den här gruppen valde att jobba med den här övningen för att de hade fått ett uppdrag från sin styrgrupp och behövde knåda det lite grann helt enkelt, som man ofta behöver när man får ett uppdrag. För att se, ja men är det ett rätt formulerat och ett rätt ställt uppdrag? Är det någonting mer vi behöver ta höjd för i det här?
Och gruppens reaktion på övningen var att först kändes det här jobbigt. Det var en svår och nytt sätt att titta på. Man kände sig vana snarare vid att gå på det som man fick från styrgruppen och kanske inte helt så vana vid att faktiskt ifrågasätta det. Men halvvägs in och mot slutet av övningen, då kände gruppen att ja, men det här var ju otroligt roligt. De säger att de vände och vred på frågan och hittade flera viktiga perspektiv. Och det gav extremt mycket och gjorde skillnad. Det var alltså värdefullt att göra det här för att se på sitt uppdrag ur fler perspektiv. Ja. Jag tänker att vi ska prata lite om det här med att, ja men, ja, så här. Heja, det är skapat för offentliga Sverige att innovera mera. Vi ska prata lite om vår målgrupp helt enkelt. Och då är det så att vi har utvecklat Heja för att det ska passa för olika kommuner och olika verksamheter. Så du kan jobba med stadsbyggnadsfrågor eller med vård och omsorg eller något helt annat och ändå använda det här som ett metodstöd. Och vi märker att både ledningsgrupper och verksamhetsnära grupper har både använt och uppskattat Heja. Men vi märker också av att det finns ett stort intresse av ett liknande stöd från myndigheter och regioner. Och det här är en av de saker som vi ser att man skulle kunna utveckla vidare. Att helt enkelt testa och samskapa material även med den formen av målgrupp. Och vi har utvecklat Heja för att det ska vara ett digitalt arbetssätt. Att det är den miljön man befinner sig i. Vi har också valt att använda ett angreppssätt där vi nyttjar befintliga verktyg som exempelvis PowerPoint. Som ni märker om ni laddar ner våra övningar så öppnas de i PowerPoint. Men vi har också valt att placera Heja på en helt öppen webbplats. Så att stödet faktiskt också blir tillgängligt för dig oavsett vilken verksamhet eller organisation som du tillhör. Men om vi hade sökt ett till projektår, ja men då skulle vi ju kunna göra ett mer djupare utvecklingsarbete och också placera det i ett mer avancerat digitalt verktyg för lärande. Kanske en lärportal. Och vi skulle också, om vi hade jobbat vidare med det här, velat kombinera stödet med erbjudande om digitala träffar och coachning. För det är också någonting som vi hör och ser och uppfattar att målgruppen faktiskt behöver. Dels för att komma igång men också för att få stöd under sitt tränande. Och också för att utbyta lärande sinsemellan, exempelvis mellan ledare från olika organisationer. Vårt fokus har också varit att utveckla Heja för taktiska ledare som vi tränar på innovationsledning. Det kan exempelvis vara en ledare av en enhet eller en projektgrupp eller liknande. Eller en ledningsgrupp ska jag också lägga till. Men vi ser också att de taktiska ledarna behöver träna och göra det här tillsammans med andra för att få till ett effektivt lärande. Så Hejas övningar, de genomförs nästan alltid tillsammans med både medarbetare och andra ledare eller matrisfunktioner och liknande. Och det kan man träna på vid olika tillfällen, både vid exempelvis ett avdelningsmöte eller ett projektgruppsmöte eller i olika tvärfunktionella sammanhang eller API-möten och liknande. Och ledare, de är ju en viktig målgrupp för att lyfta fram och möjliggöra medarbetarnas operativa innovationsarbete. Det är ju en av de orsaker till att vi har fokuserat på ledare. Men det finns ju också många olika typer av ledare. Och vi ser att ju fler som tränar och blir duktiga på innovationsledning, desto lättare så blir det också att skapa en effektivitet i det arbetet. Därför så ser vi också en nytta av att utveckla materialet vidare, även riktat mot mer strategiska ledare och exempelvis även förtroendevalda. Men det kräver ett merarbete som faktiskt inte har rymts inom det här projektet. Att vara ledare och arbeta med innovation, det kan vara en utmaning. Och här är ju Heja en pusselbit för att svara på hur man kan göra.
Men vi pratar med dig lite, Max Larkomb, som är enhetschef för design och innovation i Helsingborgs stad. Har du några tankar och erfarenheter om det här? Du har ju varit med och jobbat en hel del med oss under projektets första år också. Ja, det stämmer. Tack, Hanna. Och absolut, det är en utmaning som vi sysslar väldigt mycket med här i Helsingborg, och såklart gör ni i andra kommuner och myndigheter också, tänker jag. Men vi ser att alla chefer, och speciellt mellanchefer, har en jätteviktig roll av att vara en möjliggörare för innovationsarbetet. Det är inte jättelätt för mig som medarbetare, om jag har en idé, att göra någonting med det om inte min chef hjälper mig, ger mig tid, ger mig stöd, ger mig resurs kanske, om det är det som behövs. Så vi försöker träna våra chefer här om hur blir man en möjliggörare. För det handlar om olika saker. Det handlar om delvis om ett förståelse för vad innovationsarbetet innebär. Men också såklart vad man har för beteende eller liknande. För till exempel, vi pratar med vår chef att du ska gärna tänka, men kanske inte säga allt som du tänker. Du kanske inte är den bästa att bedöma en idé eller vet om det kommer fungera eller inte. Du ska låta en idé faktiskt utvecklas och testas själv. Så du ska värdera den potential som finns och inte själva idén. För kanske just den idén kommer inte lyckas, men det kan leda till ännu fler idéer som kommer framöver. Och också att jag tror det finns en utmaning ibland där chefer känner att de behöver sitta med alla svar. Och du behöver inte ha alla svar, du kan ta hjälp. Vi kan inte tänka oss att alla våra chefer är experter i allt. Du redan har ansvar för verksamhet och ekonomi och personal och kanske massa annat. Så även om du kan inte bli expert på allt, du behöver inte ha alla svar. Du kan ta hjälp från kollegor, från andra såklart, från Heja för att få lite stöd. Och sen andra delen handlar lite mer om kulturdelen, så hur kan vi tillåta misstag? Så medarbetare faktiskt vågar lyfta upp de idéer som de har eller utmaningar som finns. Och faktiskt leva som vi lär, att vi vill lyfta upp misstag och säga det är okej så länge vi lär från dem. Och sen när jag brukar prata om den här typen av saker med våra chefer här, de alltid kommer med den utmaning om det finns tidsbrist. Det finns alldeles för mycket att göra, alldeles för lite tid, och det förstår jag, det är samma för mig som sitter här som mellanchef också. Men jag tror också att lösningen för tidsbrist är att inte leta efter lösningar för tidsbrist. Vi måste hitta ett sätt att skapa handlingsutrymme, att faktiskt hitta ett sätt att vi kan utforska ett nytt sätt att arbeta, ett nytt sätt att jobba tillsammans, ett nytt sätt att göra processer, att driva vår kärnverksamhet och så vidare. Annars kommer vi aldrig förändra, vi kommer aldrig göra saker och ting annorlunda och förbättra. Så jag tror det är väldigt, väldigt viktigt att vi försöker hitta ett sätt att att lösa den här tidsbristen som finns, annars kommer vi inte vidare. Mm. Och sen min sista tänker var mest om galna. Det finns såklart medarbetare som man kan känna, de är lite galna, lite jobbiga faktiskt. De är inte jättelätt att jobba med. De som bedriver och utmanar oss. Och jag tror det tar en ganska modig, men också en chef som är modig egentligen, att släppa fram dem, att låta dem köra sitt grej. Men sätta upp en ramverk för dem. Det är inte fritt val. Man kan inte göra vad som helst. Det säger, men jag vill gärna att du jobbar med den här idén som du har. Du utmanar mig, men jag vill se hur långt du kan komma med det. Men här finns en ramverk. Du ska rapportera tillbaka inom 6 veckor till exempel. Du har x antal procent av din tid. Du har lite pengar här om du behövs eller vad det kan vara. Men sätt tidiga ramar så det finns någonting att återrapportera tillbaka. Så det är inte bara fritt val, gör vad du vill. Men också våga släppa fram dem som de kan faktiskt jobba med saker och ting som kan leda till bra utvecklingspotential kanske. Ja, men tack, Max. Ja, men precis. Kul att höra att man också behöver låta galna medarbetare jobba inom tydliga ramar. Ja, men härligt. Tack, Max, för Absolut. Ditt inspel. Och jag tänker på det Max också nämner här om tidsbristen. Och det är ju en av de stora utmaningar som vi också ser att många ledare runt om i Sverige känner igen sig i. Därför så har ju vi också såklart jobbat med att anpassa materialet till de här behoven. Och det har vi gjort dels genom att försöka göra det så enkelt och pedagogiskt som möjligt. Men också att våra övningar såklart håller en rimlig tid som man har möjlighet att genomföra dem.
Men vad gäller vårt pedagogiska grepp så är det så att vi faktiskt under projektets första år träffade en konsultbyrå med psykologer och beteendevetare. Och tillsammans så utforskade vi hur vi kunde utveckla lärandet vad gäller våra beteenden. Och här har vi nu tagit fram en modell som bygger på 3 steg som du hittar i alla våra övningar. Och det första steget, det handlar om att börja. Det är ett steg som introducerar övningen och hjälper dig att förbereda det aktiva görandet som du hittar i steget pröva. Och det är här som själva görandet sker, ofta tillsammans i en grupp. Det kan exempelvis handla om att ta fram många idéer eller ta fram en testplan eller liknande. I steget utveckla, här har vi en form av framåtblickande reflektion som fördjupar lärandet och hjälper dig att ta nästa steg. Och det är ju ett sådant steg som också kommer från att vi ser i forskningen att det här verkligen är effektivt för inlärningen. Vi har också jobbat det här med tillgänglighetsaspekterna av Hejas utformning. Och jag tror jag hoppar över hit. Och det har vi gjort bland annat genom att jobba med tillgänglighetskraven som åligger oss i offentlig sektor. Och det har vi gjort dels genom att i våra PowerPoints och i övningarna som du hittar i PowerPoint så har vi sett till att det finns en korrekt läsordning. Det finns alternativtexter och så vidare. Så att om man behöver det så kan man spela upp materialet med ljud. Och vi håller just nu också på att texta de sista filmerna som inte ännu har fått text. Men WCAG, den här tillgänglighetsstandarden, den ställer också krav på färger och kontraster i designen. Och därför har vi också jobbat med att se till att de är goda. Men vi har också valt att jobba med känslan som du får av designen för att göra innovation mindre skrämmande, tror jag Max pratade lite om. Och det är ju någonting som vi också försökte göra i designen. Men också för att öka det pedagogiska greppet, att det ska bli lätt att navigera och se vad man ska göra på de olika sidorna. Så det här är exempel på layouter från övningen Lös utmaningar kreativt. Nu ska jag lämna över ordet till dig, Ann-Marie. Ja, men tack Hanna. Jag ska bara ta över kontrollen här också. För vi har ju nu berättat om hur vi har gjort Heja och hur det ser ut och hur övningarna och materialet är uppbyggt. Men varför ska man jobba med innovation? Alltså innovation i sig är ju ingenting utan nyttan och användandet. Och det här styrs ju av behov. Så vilka drivkrafter är det som finns bakom de här behoven? Och varför vill våra ledare jobba med innovation och innovationsledning? Och vi tänker så här. Om man frågar får man svar. Så vi frågade. Nu står det att jag inte fick kontrollen. Jo. Nu bläddrar jag åt dig. Du bläddrar åt mig. Då kör vi. Perfekt. Och så här har våra ledare då svarat. Deras drivkrafter för att arbeta med innovationer, för de vill kunna samverka med användare och förstå deras behov. Man vill kunna skapa struktur och effektivitet i innovationsarbetet. Man vill lyfta medarbetares idéer och ta det vidare. Alltså på ett strukturerat sätt. Hur jobbar man vidare med de här idéerna så att de inte bara läggs i någon byrålåda någonstans? Man måste våga prova nya sätt och se nya perspektiv. Man vill skapa rätt typ av ledning. Man vill arbeta för hållbarhet. Man vill digitalisera. Och man vill hantera minskade resurser och den demografiska förändringen. Då kan vi byta. Och vi har ju då försökt att svara upp mot det här och de här drivkrafterna genom hela projektet och skapandet och framtagandet av Heja. Och allt det här går ju självklart in och ut i varandra, de här drivkrafterna. De är inte isolerade. Men som man ser här på bilden så är det många som ändå kommer in i våra de här områdena. Och det är inte jättekonstigt eftersom Hanna berättade också att de kommer från ISO-standarden. Och det är ju ett gediget arbete bakom. Det är inte en slump att de här områdena är liksom, bygger på de här drivkrafterna. Sen har vi även digitaliseringen och den hanterade att hantera minskade resurser. Och det har vi jobbat med helheten. Att vi jobbar digitalt. Att alla får vara med.
att sprida kunskap och bjuda på den och bjuda på sina erfarenheter, det är ju en del i det här med att hantera minskade resurser. Att hjälpas åt med det man kan. Men vi har också valt att kika lite extra på det här med hållbarhet. Och hållbarhet är ju ett enormt område och ett komplext område. Men vi kunde liksom inte låta bli att försöka bidra med det som vi kan. För hållbarhetsfrågorna är ju aktuella idag, högst aktuella. Och det arbetas med dagligen inom offentlig sektor. Och offentliga Sverige förväntas dessutom vara proaktiva. Och när vi pratar med våra kollegor på hållbarhetsavdelningen på Uppsala kommun så inser vi att innovation och hållbarhetsfrågorna står inför ganska liknande problematik. Man vet att man bör göra det, men man vet inte exakt hur i praktiken. Och hur ska man då som ledare jobba taktiskt med det här? Och vårt material är ju framtaget för att stödja de här taktiska ledarna. Och med hjälp av innovation så kan man ju skapa hållbara samhällen. Så jag tänkte visa på två övningar där vi har jobbat med görandet. Innovation tillsammans med hållbarhet. Och i övningen vision så får användaren bekanta sig med de globala målen. Och här snackar vi inte läsa, liksom, utan den visionen man sätter upp. Den framtid som man tänker att ett uppdrag eller liksom projekt ska resultera i. Den ska man titta på. Är det någonting som motsägs eller på något sätt skulle skapa negativa effekter för något av de områdena som målen täcker? Och det här är ju ett bra sätt att faktiskt ta de här målen och göra och liksom skapa ett görande av dem. Plus att vi får ju gratis att vi ser att våra lösningar kommer inte att förvärra vår situation som vi är idag. Och den andra övningen som heter framtid är lite mer kreativt lagd. Där användaren skapar en nyhet för sitt verksamhetsområde för 2050. Och nyheten bygger på trender som SKR har tagit fram för offentlig sektor. Och trender är en hel vetenskap i sig, så vi är jätteglada att SKR har gjort det här så vi kunde använda dem. Och det vill vi skapa med den här övningen, det är ju tankar och perspektiv om att behöva ta ansvar, att vi måste ta ansvar för det vi gör. För det som vi tar fram idag, det kommer ju faktiskt att vara att 2050 så är det ju en följd av det vi gör idag. Och övningen använder sig även av kraften i att få leka med de här framtidsscenarierna och de här perspektiven. Och då menar jag inte leka som när man var tre, utan leka som fullt vuxen med all sin kompetens och erfarenhet som man har. Men ändå våga låta den här fantasin få vara med, för där kan man hitta väldigt mycket bra grejer. Och det är någonting som vi på Heja tror på. Att göra viktiga saker tillsammans. Att använda sin kapacitet för att göra nytta. Och samtidigt ha kul. För det tror vi skapar maximal effekt. Vi har ju haft förmånen i det här projektet att bedriva aktionsforskning på vårt arbete. Och det har vi gjort tillsammans med Leif Denti och Claes Palm. Claes, han är på semester just nu. Tror han är på Nya Zeeland, har det gått. Men med oss just nu så har vi ju Leif. Du och hey. Claes, ja. Ni har ju höjt kompetensen både i vår arbetsgrupp och hjälpt oss att utforma bra övningar och så. Men ni har ju också forskat på Hejas effekter. Tänker att du får dela din skärm och så om du vill och för att berätta vad ni har sett och hört och så vidare. Verkligen. Tack Hanna och tack Jennifer för en bra energizer. Det behövs verkligen när man sitter i de här mötena hela tiden. Jag ska prata om följeforskningen, vad vi har gjort, vad vi har hittat. Och ni ser ett träd här, va? Och vi ska börja i rötterna på trädet. Sen ska vi gå upp och plocka frukterna här från trädet som är då de här effekterna. Syftet med vår följeforskning, Claes och min, har varit att egentligen försöka utvärdera. Får man mera kunskap utav den här utbildningen? Hur förändras folks attityder? Förändras folks beteenden utav den här utbildningen? Hur skulle man kunna paketera materialet så att det blir liksom mer pedagogiskt på olika sätt? Hur kan man sprida det här och hur kan man implementera det här, alltså införa det här i organisationen sen när det väl är släppt? Så att jag ska prata om här ettan, tvåan och trean här, inte så mycket fyran, där vi egentligen också vill ska jämföra här utbildningen med andra utbildningar som finns där ute då. Men den ska vi inte prata om idag i alla fall.
Vi har utgått ifrån en riktig klassiker som är gamla Kirkpatricks modell för hur man utvärderar den här typen av utbildningar. Och då finns det liksom nivå 1. Det är då, tycker man att det här är bra? Alltså själva attitydbiten. Är man nöjd med utbildningen? Tycker man att den är relevant och så vidare? Nivå 2 är att man faktiskt skaffar sig kunskaper. Nivå 3 är att man förändrar sitt beteende på olika sätt. Och nivå 4 är då att man skapar effekter i den omkringliggande organisationen. Så ni ser att svårighetsgraden ökar för varje nivå här helt enkelt. Så vi har använt det här som ett ramverk för hur vi har så att säga, tittat på utbildningen och hur vi har utformat våra intervjuer och sådär. Vi har gjort 17 intervjuer med både användare och införare. Användare är de som ska till slut använda utbildningen. Det kan vara chefer, det kan vara innovationsledare som sitter som på kommunerna med en utpekad roll att jobba med innovation och utveckla sin kompetens inom detta. Införare, det kan också vara chefer naturligtvis, men de som har lite mer strategiskt ansvar att faktiskt då kanske sitta med utbildningsplanering och verksamhetsplanering eller något liknande för att så att säga föra in det här i kommunens verksamhet helt enkelt. Vi intervjuade från och med september 2022 även genom oktober, och då ska man ha i åtanke här att själva webbsajten lanserades i juni 2022, och då ser ni att då brukar folk också ha semester under sommaren, så att det har inte gått så jättemycket tid mellan att det släpptes den här sajten till att vi intervjuade då, vilket naturligtvis har påverkat vårt resultat, men trots det så har jag faktiskt ganska intressanta saker att berätta. Här är ett exempel på hur vi har utformat vår intervjuguide. Här ser ni kolumnerna är då användare och införare. Och sen har vi då kopplat frågor till våra olika syften helt enkelt. Så att användarna får helt enkelt berätta vad de har lärt sig någonting från utbildningen. Har det här lett till att du har handlat annorlunda i praktiken? Den typen av frågor. Och sen införarna som har ett lite mera, vad ska man säga, bredare perspektiv. De får berätta om mera brett liksom. Vad ser du? Kommer det här att öka människors kompetens? Kommer det här att skapa förändring och så vidare? Jag ska inte gå igenom det här så himla mycket, men vi kopplade frågor till våra olika syften då. Så nu till effekterna då. Vad har vi för olika effekter? Dels så är det ju en ganska kort testperiod om man säger mellan juni och att vi intervjuade. De flesta hade genomfört en modul, kanske då lagt en 4-5 timmar eller mindre på att ta till sig materialet. Men vi kan ändå se effekter. Här är ett exempel på det här att en användare här då rapporterade att hon har fått en mycket mer uppmuntrande inställning till nya idéer. Låter människor testa och experimentera mer med sina egna idéer och tankar och sådär. Så att hon menade att det här har liksom påverkat hennes attityd till nya idéer på ett positivt sätt. Andra exempel är att man har börjat boka in liksom schemalagd tid till innovationsutveckling. Att man faktiskt har tid bokad i kalendern till att sitta och fundera över hur man ska kunna förbättra sin verksamhet på olika sätt. Det är också en beteendeförändring att man faktiskt bokar in tid till det. Så att vi har kunnat skönja i stort sett vissa beteenden trots den här väldigt korta tiden då. Det är väldigt roligt. Lärandet, man menade att man fick större förståelse för, här var det mycket mer då än själva beteendeförändringarna, att man fick en större förståelse för själva begreppet innovation. Vad är det för någonting? Vad menas med det här begreppet? Det är ju liksom ett ganska så brett begrepp och svårt att förstå det här begreppet. Så man menade att man förstod det bättre. Man förstod också bättre det här med innovationskulturen. Det här är viktigt att man får möjlighet att experimentera och testa och lära sig och ibland trampa snett och den typen av saker. Användarperspektivet nämndes också väldigt mycket. Och jag har ett exempel kring detta. Att man liksom förstod bättre varför man ska ta in användarens perspektiv. Och även en större förståelse för omvärlden. Det var en person som sa det att ja, det här har varit en väldigt bra omvärldsbevakning för min egen del. Och det är ett exempel på
en film då som skapade en hel del minnesvärda tankar hos en användare och hennes grupp faktiskt. Hon gjorde det här tillsammans med andra i en grupp och det verkade vara väldigt bra att hon gjorde det. Och då var det alltså ett klipp där en chef la in sig själv för att få brukarnas perspektiv. Jag kommer inte ihåg riktigt vad det var för slags avdelning, men det var någonting, någon slags vårdverksamhet troligtvis. Och då liksom förstod de att just det, det är så man egentligen förstår saker på riktigt när man faktiskt då går i användarens eller brukarens skor. Så att det var roligt att få höra det. Själva utbildningen, ja, alltså överlag så var alla deltagare väldigt positiva till utbildningen. Man tyckte att den var pedagogisk. Man tyckte också att det var bra med självstudier. Alltså att man själv får så att säga beta av materialet i egen takt. Det var också en bra mix mellan filmer och övningar och reflektionsstund och frågeställningar. Och text då naturligtvis. Så att man kände sig ständigt liksom engagerad i materialet. Men det finns också förbättringar att göra framåt. Det finns till exempel, så var det många som menade att det kanske är svårt att förstå vart man ska börja liksom angripa det här materialet. Man efterfrågade någon slags liksom starta här-knapp eller någon slags karta kanske över liksom, först så ska du göra den och sen så ska du göra den så, här, så att man får liksom lite så här vägledning kring hur man ska angripa materialet. Och sen var det väl själva plattformen. Det var vissa tyckte att det var bra att man kunde ladda hem PowerPoint slides för det underlättade väldigt mycket när man själv kanske som chef skulle genomföra en övning med sina medarbetare till exempel. Medan andra menade att det skulle vara bra att integrera det här i liksom någon slags lösning på webben då. Där allting liksom finns integrerat. Så det här är ju den liksom som lanserades i juni var ju väldigt mycket en sån här MVP, en minimum viable product då. Så att det finns lite förbättringsområden också. Väldigt, skulle jag säga att alla som intervjuades menade att den här utbildningen skulle kunna skapa nytta om den införs i kommunernas verksamheter, kanske via utbildningsplanering eller liknande. De menade att behovet av att utveckla kompetens inom detta, det är stort. Vi måste ju så att säga lära oss hur man jobbar med innovation. Det är ju egentligen steg ett för att faktiskt kunna göra någonting vettigt med det, så att vi förstår vad vi ska göra. Och här kan ju utbildningen skapa nyttor. Ja, alla som vi intervjuade menade att det har en potential att skapa nytta. Och som ett konkret exempel på de här nyttorna då, så en till exempel menade att hon höll på att försöka systematisera det här och skapa en struktur för hur innovationsarbetet skulle gå till i sin kommun. Och tänker då utgå från det här stoffet i Heja Innovation för att skapa sin plan helt enkelt. Och sen en annan menade att, liksom, jag gillar resultatet väldigt mycket. Liksom, varför ska jag komma och säga att det ska vara si eller så? Alltså man kanske sitter och kanske tar så mycket mandat eller inflytande. Och en sån här utbildning kan ju då bidra med någon form av legitimitet som kommer utifrån sett för att argumentera för just varför man ska syssla med innovationsutveckling framöver. Så att det ger liksom en starkare grund för den typen av idéer då. Hur kan man sprida och hur kan det här spridas och bestå över tid? De flesta, om inte alla, menade att SKR bör drifta det här framåt. Och det fanns lite idéer för hur man skulle kunna liksom göra det lite mer attraktivt att, för många att gå in på den. Att man på något sätt kanske har en plattform där man kan dela med sig. Alltså de användarna då som använder Heja Innovation kan dela med sig om sina erfarenheter och exempel och så vidare. Kanske något kommentarsfält eller något liknande så att man kan få igång en diskussion och så vidare. Så att man, ja, det blir liksom en gemenskap som kan utvecklas kring den här frågan. Det är också viktigt att det här kommer in i kommunernas utbildningsplanering på sikt. Så att vi kan utbilda väldigt många i detta.
hur inför man den här frågan då? Det är viktigt att ledningen är intresserad och att politiken vill det här. Det är liksom någon form av grundförutsättning, menade deltagarna. Kommunikation är också nyckeln. Och här var det ett exempel som jag tycker gillar det här. Det är ett ganska långt citat, men jag tycker det är väldigt bra det här. Just att man kanske ska faktiskt också ta hand om den frågan som handlar om risktagandet med att syssla med innovation. Cheferna kanske inte riktigt vill släppa medarbetarna, och man, eftersom man kanske själv som chef måste ta ansvar för de nedstegen som kommer inträffa. Och då är det viktigt att man liksom förklarar att det här är inte ett riskfyllt verktyg liksom, utan det är faktiskt ett sätt att ta mindre risk. Utan genom att man testar och validerar idéer i små steg helt enkelt. Om man paketerar det på så sättet, så kanske man skulle kunna rent kommunikativt sälja in det här till cheferna på ett bättre sätt då. Så att det var en intressant, tycker jag, perspektiv på det. Och sen naturligtvis att det finns en systematik i det här införandet. Med utpekande roller i varje kommun som går den här utbildningen och som då får så att säga bära kompetensen som en slags brofäste, kan man kanske kalla det för, in i kommunen då, så att kompetensen tar fäste där och ja, frodas förhoppningsvis. Och sen fanns det lite hinder och bromsklossar för implementeringen också. Tid är alltid ett hinder, en bromskloss, prioriteringar ytterligare där. Det känner vi säkert till, men det finns ju alltid en konflikt mellan att vi ska lägga tid på dagens verksamhet, den operativa verkligheten som vi ska liksom leverera på just idag. Och sen så ska man också lägga tid på framtiden och innovation och hur vi ska förändra vår verksamhet. Och då vinner ju alltid, nu, här och nu vinner alltid över sen. Så att just att få till den här prioriteringen, det kan vara en sån bromskloss. Det kan också vara så att verksamhetsplaneringen i kommunen kan vara lite krångligt, där det kanske inte finns så mycket utrymme för att göra saker som politiken så att säga inte har bestämt. Alltså det som då kommunerna själva kan liksom bestämma att det här ska vi göra. Det kan vara svårt att få in den typen av saker i själva verksamhetsplaneringen. Cheferna är också väldigt oförberedda. De vet inte vad det handlar om. De är rädda. De behöver liksom kanske masseras lite. Och kanske det här med riskperspektivet kan vara ett sätt att göra det på. Och sen är det tekniska hinder som kan uppstå. Såna faktiskt enligt mig skitsaker då, som att för att kommunen ska kunna använda den här utbildningen, då måste liksom alla de här mallarna vara enligt kommunens liksom layout och färgprofil och sådana saker. Alltså såna riktigt, jag tycker det är skitsaker. Men det kan ju också hindra då att man inte faktiskt tar till sig det här. Okej, det var min rapport. Hoppas att det var intressant. Åsa, du är HR och enhetschef för enheten chefs- och ledarutvecklingsinsatser. Ja. Har du lyssnat på vad Leif pratade absolut om här? Ja, jag har lyssnat på Leif. Ja. Får du några tankar och idéer eller funderingar? Nej, men en sak jag reflekterade mycket på kring det här och är hur kulturen och mottagarförmågan i organisationen är. Och de här sista hindren är ju intressant ur det perspektivet också. Att mottagarförmågan hos de som ska använda materialet och hur, om man så att säga, tvekar eller om det finns sådana hinder också på att ge sig kast med att undersöka och vara nyfiken på det nya och det som kanske kan ta mig framåt. Det tänkte jag på. Mm. Mm. Och sen så skrev jag också ner att det här att ta in användarens perspektiv som du Leif beskriver, det är ju också medarbetaren och chefen som sådan som ska ta det här materialet till sig. Att vi chefer eller den som ska leda en sån här utvecklingsaktivitet till exempel också kunna sätta sig i de skorna och gå runt lite så här, vad upplever jag när jag tar till mig materialet? Mm. Vad har dina reaktioner varit när du har tittat på Heja? Dina kollegors reaktioner och tankar? Ja, materialet är ju väldigt brett. Det finns mycket att ta till sig.
Och det som är absolut viktigast tror jag för att vara framgångsrika här, det är att vi ser att lärande tar tid. Och att jag som ledare för en grupp eller jag som ska leda ett initiativ där jag också kan använda väldigt mycket av det här materialet. Det behöver ju inte bara vara en medarbetargrupp, utan det kan ju verkligen vara ett projekt eller en ledningsgrupp. Behöver ta tid för att investera min egen tid för att planera och lära mig materialet. Men kanske inte allt på en gång, utan ta liksom bits and pieces så. Välj en övning. En annan sak som jag tror är väldigt viktig är att vi involverar varandra. Både kollegor, att ta hjälp, inte sitta på sin kammare. Utan ta hjälp av en annan kollega, att reflektera över materialet. Ventilera tankar och också involvera medarbetare på ett tidigt stadium. För annars blir resan väldigt lång, tänker jag. Men jag kommer ihåg det från tidigare under projektets gång, hur en av de saker som du också belyst är just hur övningar, nästan alla övningar som görs i grupp, ja, också inkluderar och gör det alla delaktiga, ja, i mötet lite per automatik utifrån hur de också är uppbyggda. Ja. Och det är ju väldigt viktigt att vi har tillgång till allas kompetenser och resurser och erfarenheter när vi gör utvecklande aktiviteter för verksamheten och för våra medarbetare. Och att investera i att ta in allas perspektiv, det tror jag är en av de mest framgångsrika och också kraftfulla effekterna, att vi kan få ut de här effekterna som Leif också pratade om. Tänka nytt tillsammans, att allas perspektiv får plats. Och lyssnas in. Sen vill jag också tacka för en av de perspektiv som du tidigt också i arbetet belyst. Det är ju att skapa ett gemensamt språk. Ja. Och ett inbjudande, ja, också inkluderande språk. Absolut. Har du någon spaning kring det? Tycker du vi har fått till det? Eller? Jag tycker vi har fått till det. Det är ett enkelt språk. Det är lätt att ta till sig. Och det är ju någonting som... När man läser materialet och mina kollegor och medarbetare läser, så känner man igen sig. Och det kan ju jag se när medarbetare till exempel säger till mig så här: hallå, kan vi inte köra de här övningarna i vårt projekt eller i vår grupp som sådant? Det finns en igenkänningsfaktor som är jätteviktig. Jag är också så himla glad över, jag tänkte berätta det senare men tänker vi kan ta det redan nu. Du tåtade ju också ihop oss med, du och dina kollegor har ju jobbat med att ta fram en utbildning om inkludering och mångfald. Och då såg ju du också synergier eller likheter mellan det Heja gör och hur det skulle kunna passa som en del i den utbildningen. Vår utbildning i inkludering och mångfald, den handlar ju om att vi behöver öka vår medvetenhet om att vi allas kompetenser, alla ska med. Och att det finns så mycket som är outforskat. Och de här övningarna passar väldigt bra i en verktygslåda i den utbildningen. Som vänder sig nu primärt till chefer och sen så kommer det komma till medarbetare i Uppsala kommun. Och att vi också belyser då i vår verktygslåda i den utbildningen vilken mångfald av övningar och material som man kan ha nytta av. Man behöver inte sitta på sin kammare och hitta på det här. Det finns redan. Jättebra. Så det vi gör just nu i den här utbildningen som heter inkludering och mångfald och riktar sig särskilt till chefer. Där så krokar vi ju arm med de här två utbildningsstöden och gör en liten länk eller en krok och pekar sen ut till Heja just nu i alla fall. Något annat du vill tillägga? Nej. Ja. Tack för att jag fick komma. Jo, men det är kul att ha dig här. Vi ses på styrgruppsmöte på fredag. Ja. Tack. Kul och lite lunch och fira i eftermiddag. Tack. Ha det gott. Hej då. Ja, men jag tänkte också ta vid det här som Leif pratade om. Just som jag också nu pratade om. Ja, men hur kan vi införa Heja i våra organisationer? Hur ser vi till att det sprids och gör nytta hos fler även på lång sikt? Och hur kan vi jobba med det lite taktiskt och klokt? Och där har vi ju den här exempel på hur vi kan ha det som en del av en annan utbildning som vi pratade just om. Men vi har också andra exempel på det här ifrån Uppsala.
Här har vi nämligen en utbildning som kallas för Ledarlabbet. Det är ett träningslabb som utvecklar blivande chefer. Och här har vi nu under flera år skulle jag säga. Den här utbildningen har skett flera år och vi har då varit där. Och i det sammanhanget är väglett och utbildat ledare att prova på heja. Så vi har till exempel gjort en väldigt snabb användarresa tillsammans. Och det har varit väldigt uppskattat och gett goda effekter. Vi har sett hur deltagarna som varit med i de här utbildningsdagarna sen också har använt det som en metod i sina egna projektarbeten som de gör i det labbet. Vi har även i Uppsala någonting som vi kallar för chefsdagarna, där erfarenhetsbyten och inspiration för chefer. Och i samband med de dagarna så har vi också sett till att göra kommunikationsutskick, alltså arrangemanget har gjort kommunikationsutskick och då har vi kompletterat och tillfört tips om hur man kan använda HIAs material som ledare och chef i olika relevanta delar. Ett annat medskick jag vill göra till er är att prova tillsammans under ett möte. Det här är verkligen ett angreppssätt och arbetssätt för att förklara på ett lättsamt sätt hur HIA fungerar och hur olika övningar går till. När man har lite lättsamma former och avdramatiserar och snabbt själv får prova på, så har vi verkligen upplevt att det ger goda effekter. Folk blir nyfikna, vill lära sig mer och utforskar då själva materialet och pratar med andra och börjar bolla sina tankar och idéer om hur de kan göra. Jag vet bland annat att Uppsalas koncernledning, de har provat på att göra veckans heja, men i form av månadens heja, den övningen alltså. Och det här att anpassa formatet så att det passar ens egna grupp, det tycker vi är ett ypperligt sätt. Ett utmärkt sätt att justera sina övningar så att de passar för er i er verksamhet om det behövs. Man kan också använda HIA som en del av en verktygslåda. Och här i Uppsala så utvecklar vi just nu vårt innovationslabb. Så att det ska bli en plats också för att ses fysiskt på plats och få stöd och hjälp med sina utvecklingsidéer och tankar. Och i det kontextet, i innovationslabbet, här vill vi också använda HIA som en verktygslåda för att erbjuda ett enkelt och lättsamt metodstöd. Och sen så vill jag också dela med mig av att i Uppsalas uppdrag för de kommande åren så har vi att utveckla en innovationsbudget. Och den budgeten tror vi tillsammans med metodstödet i labbet skulle kunna bli en jättebra resurs för att tillföra både ekonomi och metodstöd i olika innovationsinitiativ. Och jag vill också utlysa där att om det är någon som känner igen er och har ett liknande uppdrag som en innovationsbudget så får ni jättegärna höra av er till oss så att vi kan utbyta tankar och lära oss tillsammans. Och ni når oss som alltid också på innovation@uppsala.se när vi skriver till oss. Yes. Då ska vi se. Heja Sverige! Ja, heja alla er runt om i landet. Och vi önskar att Heja fortsätter att vara ett nationellt stöd även nu när projektet stänger sitt arbete. För vi ser att det här stödet, det har stor potential att göra nytta för många under en lång tid framåt. Men vi ser också att det här stödet bäst samlas centralt för att fortsätta ha det här nationella fokuset. Och vi ser också att SKR, Sveriges kommuner och regioner, är en organisation som också har liknande stöd som HIA. Här hittar vi ju bland annat innovationsguiden men också andra utbildningar som Leif Denti har skapat. Och därför så har vi också sedan projektet startade haft en kontakt med SKR. Både för att utbyta kompetenser men också för att ha en dialog om framtiden. Och vi jobbar fortfarande på att landa den här förvaltningsfrågan. Men en trolig lösning är att SKR tar över materialet och förvaltar det hos sitt dotterbolag Adda Kompetens.
Och vi har nu i mötet med oss Claes Danelöv som är samordnare för innovationsfrågor. Fundera på om du skulle vilja förtydliga eller lägga till någonting eller hälsa någonting eller så. Ja, men tack Hanna för en jättebra övning och genomgång av ert fantastiska arbete. Jag tror det är lite grunden för vårt intresse och nyfikenhet kring de här frågorna också. Att det har varit så gediget, kvalitativt, utvecklat tillsammans både med forskning baserat på standarden och så. Det tickar i många boxar som jag tror vi har saknat det när vi har tittat på ett, ur ett nationellt perspektiv. Hur kan vi stötta våra medlemmar i de här frågorna längre fram? Så att på något sätt så säger vi ju, vi är ensam om att vi behöver hitta den här typen av stöd och vi tittar ju på hur den kan då vara en del av vår portfölj som vi utvecklar tillsammans med Adda kompetens och där både digitaliseringsfrågorna och innovationsfrågorna är liksom ett område som är prioriterat för vår del. Så att jag ser fram emot att vi kommer fortsätta liksom utvecklingsarbetet. Kommer vi överföra det så kommer det kräva en del och så, men det är liksom ambitionen från vår sida att verkligen vårda den här investeringen och det fina arbetet som har gjorts och se till att det kan skalas och tillgängliggöras för många fler. Mm. Ja, men jättehärligt att höra och tack för allt beröm. Det är ett beröm som går till många som har varit med och sett till att det här har varit möjligt. Och gott att höra ifrån dig Claes, och vi vill också tacka dig för dina kompetenta och framsynta inspel som du har gjort och under hela projektet ända sedan vi drog igång där i 2020 och däromkring. Så tack för att du också har den här dialogen med oss. Även nu. Vi hörs och syns, Claes. Ha det så gott. Nu har vi kommit fram till en punkt där vi är nyfikna på vad ni funderar på. Är det så att ni har några frågor eller funderingar så får ni jättegärna nu slå på kameran och räcka upp handen om ni är många. Annars är det helt okej att prata rakt ut, men annars ska jag fördela ordet. Vi har en fråga här. Ska vi starta igång med den kanske? Ja, gärna. Ja, då ska vi se. Då fick vi tidigare här en, vänta, låt mig scrolla lite grann. Här. Tord har frågat. Ni ser anpassning till regioner och myndigheter som en utvecklingsmöjlighet. Vad är det som gör att dessa inte kan använda materialet rakt av? Ja, men jättebra fråga Tord. Jag skulle säga så här att alla är varmt välkomna att prova och testa och använda det material som finns. Men vi har själva under projektperioden inte särskilt testat med regioner och myndigheter som en riktad målgruppsinsats och testat av det. Så att vi kan inte säga säkert att det kommer funka lika bra för myndigheter och regioner som vi vet att det gör för kommuner och kommunverksamheter. Jag tror att det handlar ganska mycket om vad man har för, kanske ska vi säga, innovationsmognad. Och vart man befinner sig i sin verksamhet. Och det behöver ju då inte särskilja sig från mellan en kommun till en myndighet. Men vi känner att det är någonting vi skulle vilja testa och utveckla mer om vi hade fortsatt det här arbetet. Var det ett bra svar på frågan eller så? Vill du fråga något mer så är det fritt fram. Kul att ha er med och att ni ställer frågor. Fortsätt gärna. Vi har fått ett till i chatten. Från Ingeborg. Kommer hemsidan Heja vara kvar nu när projektet avslutas? Ja, jag tror att den kommer finnas kvar i alla fall till och med mars 2023. Men exakt om den försvinner, den kommer inte försvinna innan det kan jag säga. Men vi behöver landa den här frågan lite mer. Så att jag kommer återkomma med den informationen så fort vi har landat i frågan så att den finns uppe. Men just nu vet jag att jag får ha webben. Vi får ha webben uppe till och med mars 2023. Det vet vi säkert. Härligt. Jag tror att jag och Maria har liksom, vi har svarat här bra under tiden också. Ja. Men då vill vi rikta ett stort tack till dig. Dels dig som har varit med och lyssnat, men också till många runt om i Sverige. Tack till alla ni som har möjliggjort arbetet och det som nu har lett oss fram till det Heja Innovation som finns på webben.
Det här omfattande arbetet har inte varit möjligt utan alla ni som har inspirerat oss. Ni har engagerat er i både testning och ni har bjudit på era kloka tankar och andra kunskaper som ni besitter. Tack till alla ni. Vi har verkligen gjort det här tillsammans och här är en lista på en rad av er som har varit väldigt viktiga för projektet. Men det finns också många matrisfunktioner, både internt och externt stöd, som har varit superviktiga för att vi ska kunna göra det här. Innan jul så kommer vi att publicera en kärnfull rapport tillsammans med inspelningen av det här eventet. Och vi kommer som sagt också hålla er uppdaterade om hur vi landar förvaltningsfrågan och om det blir eventuella förändringar utifrån det som är idag. Så att det kommer så fort vi vet mer om det, som troligtvis då blir i början av nästa år. Tillsammans så kan vi utveckla och innovera ett smart och hållbart Sverige. Det tänker jag att Heja visar på. Vi vill säga ett stort tack från oss i lärandeprojektet för innovationsledning. Ha så jättegott och god jul och gott nytt år så småningom.